Frågan är om jag ska göra lite live-kopp. Vad är det MVT idag va? Headset, cab, no snowball. Yes, då kör vi. Nej, vänta lite. Kaffe. Hallå gott folk, det är inte Wally och det är live commentary på G. Jag hoppas allt är riktigt, riktigt bra med er idag och att ni mår hejdlöst awesome. Jag har precis chillat galet och tänkte göra en live commentary. Jag hoppas ni gillar den här lilla videon i början där, att ni tyckte den var rolig. Men jag hoppas allt är riktigt bra med er idag också och ge jätte den här videon en tumme upp om alla ni kan göra det skulle vara awesome. Och sen även om ni kan skriva en nice kommentar om ni känner för det. Idag kommer jag använda RSASS, ett fruktansvärt dåligt vapen. Jag körde några games med det här häromdagen, alltså det är så dåligt. Inte nog med att man springer hur sakta som helst, ducka, utan det är ju faktiskt riktigt, riktigt svårt vapen att köra med, eftersom det inte är one kill hit detection. Men det här kommer nog bli roligt att titta på. Bra Magnum! Clint Eastwood. Han är på G. Nej men gott folk, jag vet verkligen inte hur det kommer gå värdelöst, helt klart, för att... Alltså det här vapnet är verkligen helt... Nej, du ser, det är så dåligt det här vapnet, det är så dåligt. Men vi får helt enkelt se hur det går, det är lockdown idag, en bana jag inte har kört... Headshot, motherfucker! Inte kört övrigt mycket med, men... Nej, men jag tror det här kommer bli galet nice alltså. Nej, alltså det är så slött det. Man skulle vilja ha det här speed-grejen, du vet. Man kan, men jag har inte låst upp så mycket på RSAS eftersom det är ett vapen jag typ... aldrig kör med såklart. Det är... Nej, men skojar ni eller? Det är så slött det. Det blir så slött. Det är verkligen så här. Ett sånt här vapen, det kan jag verkligen inte skryta om att jag är bra, för det här är ju... Nej, det här var verkligen inte mitt vapen, så jag kommer upp här. Yes! Men jag menar typ att få typ en trippel med det här, det är hela omöjligt. Det är ju helt klart, det är one, det är two, man måste skjuta två skott upp till typ bröstet, eller? Jag vet inte riktigt, men det verkar vara riktigt mycket man måste skjuta två skott, eller vad? Du ser, det är två skott där. Det är nästan alltid två skott där. Det är lite småstörande, får jag ändå säga. Nej, men alltså, kom igen nu, Antboli. Men det här vapnet är verkligen inte särskilt bra. Men gott folk, jag hoppas allt är riktigt bra med er idag. Jag har streamat väldigt mycket zombies nu senaste. Jag har lagt upp väldigt mycket zombies, de här zombieserierna då, också. Liksom något som jag har uppat jättemycket, någonting som jag tycker är svinkul att spela. Men jag menar, ja, nu har jag kört väldigt, väldigt mycket zombies, så det är nästan lite så här att man har, inte tröttnat, men man har verkligen nött ut den här banan. Och det har varit svinkul att streama tillsammans med alla er som jag har streamat med. Yes! Sitt ner. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon. Flashar! Det ska vara en här. Yes. Bra spelat, Antiwally. Han har predatorn. Kom igen. Go on, Antiwally. Där ja, en till kill så har du Attackus helikopters. Yes. Bra spelat, Antiwally. Han kör med RSASS. Åh. Åh. Jag fidar ju. Åh. Shit. Det var ju askul det här vapnet ju! Fy
får jag en till för dig då. Ni får kalla mig camping åt folk med seriöst. Jag punar ju med det sa jag sist ju. En till så får jag en till attackus. Attackus helikopters. Ni får jättegärna. Det kan vara lite kul. Åh, sick. Det kan vara en liten kul grej att skriva jättegärna en kommentar om vilket ert favoritvapen är. Alltså, oh my god. Jag trodde det skulle gå dåligt, men det går ju svinbra. Skriv jättegärna vilket favorit sniper ni har. Jag kan tänka mig att det kommer inte vara en enda som har jag tror inte det är en enda som har RSASS faktiskt, helt seriöst. Det här vapnet är verkligen inte bra. Men det är ändå så här, det är alltid roligt att köra med vapen som man inte är så vana vid att köra med. Nu har jag till och med slut på skott, nu får jag dra fram Magnum här då. Go on Clint Eastwood, nu ska vi se om det kommer någon. Nu. Åh! Jag punnar ju sönder med Magnum här nu ju. Riktigt bra. Nu. Åh! Kom igen. Get winning kill. Nej, det gick inte. Det gick inte hela vägen, men 27-6 med RSAS. Det var en riktigt, riktigt rolig match faktiskt. Dock så fick jag väldigt många kill med Magnum där i slutet, men det var ju för att RSAS var så slut med ammo. Men det gick ju helt klart mycket bättre än vad jag trodde. Och jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Jag tycker det är svinkul med YouTube nu. Ni kanske har märkt det eftersom jag uppar jättemycket. Jag har i princip streamat nu varje dag och det har varit så kul att få all underbar feedback. Det är verkligen riktigt roligt att se, alltså, att ni är så jävla hejlösa mot mig. Ni gillar mina videos, ni kommenterar, ni prenumererar. Och ni är så, framförallt så awesome, ni är liksom så snälla mot mig när jag streamar nu också. Så jag vill verkligen tacka er för den underbara feedbacken jag alltid får från er, för ni är verkligen hejdlösa. Och om det är någon här på den här videon som inte prenumererar på min YouTube, ska ni självklart prenumerera här på... Ja, det är bara att prenumerera här på den här kanalen, hade varit asschysst. Så får ni ha det så himla bra, tumma jättegärna upp videon, följ mig jättegärna på länkarna. Så får ni få ha det riktigt, riktigt awesome. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Hej på er!